Det är inte så väldigt bra om det. Ja, backen är på panelskiftet. Det är bara att man inte har något. Det är målet vi tar något. Ta till Sigur ăsta așa apă tu. Grijă. Da, mă, fă-o la mă. Păi mă, așa că am ușa apă. Bine, că Najvažniji čovjek ovdje. Thank you.
Znači, dobro je. Jeli, nisi spadili ništa, Đole. Thank you.